Så Anders Bjartnes, da skal du intervjue Birgitta Resvik. Det skal jeg. Det, du jo, kommer jo fra Stockholm og representerer på en måte svensk næringsliv, men Fortum jo finsk. Ja, jeg representerer Fortum-koncernen, så från Finland också. Men självklart så är vi ju stora då i Sverige och jag har en bakgrund också, jobbat för svenska näringslivet, så att jag känner dem väl. Kan du starta bara med att si oss lite grann om Fortum? Alltså många av oss känner inte det väldigt gott, bara helt i korta drag, vad är Fortum? Ja, alltså vi är ett riktigt numera ett riktigt nordiskt företag och det är jättespännande och vi är ju stora i Finland, Sverige och numera sen då affären som vi gjorde med Oslo stad med Havslund. Och vi har även verksamhet i Baltikum och Polen. Vi har sedan 2008 även större verksamhet i Ryssland. Och sen cirka 5 år tillbaka så är vi även i Indien och där producerar vi eller bygger vi framförallt solkraft. Vi är 8000 anställda. Hälften är ju faktiskt i Ryssland, men det betyder egentligen att vi har mera outsourced, vi har mer effektiv produktionsanläggning kan vi väl säga i de övriga länderna. Och vi har då genom Havslund, precis som sades här, så har vi 2,4 miljoner kunder, så att vi är väldigt stora nu har blivit just inom kundsidan till elhandel. Och det ser vi som viktigt för att den här affären att sälja el är ganska låg marginal, så därför behöver vi ha en stor bas och därmed så har vi möjlighet att ta fram nya intressanta lösningar i den här digitaliserade världen som vi möter. Så Charge and Drive har vi också här. Ja, men som ett stort nordiskt sällskap så har det goda utkikspunkter mot vad som sker i de olika länderna. Absolut. Ja, och då kommer frågan. Vad är de viktigaste styrkorna, fördelarna dere ser hos de olika länderna i denna övergången? Ja, om vi ser det som för Norden så är det ju då framförallt i Norge och Sverige så är det ju unikt våran vattenkraft. Det har ju lyfts här i andra sammanhang och som ger en väldig möjlighet. Så där är vi mera utmaningarna nu då, precis som tas upp här tidigare då med transporter. I Finland så fokuserar man ju väldigt mycket numera på bioekonomin som man satsar på. Och där handlar ju inte bara om att försörja el- eller energiförsörjning, utan det handlar också om att ta fram nya material och liksom utnyttja resursen där. Sen så tycker jag man ska lyfta upp också, där finns en enorm stor kunskap om kärnkraft. Och även om kärnkraft kommer säkert inte bygga så mycket nytt, men däremot så är vi tvungna att ta hand om kärnkraft också, vilket gör att vi behöver kunskap om kärnkraft. Varför spör du? Alltså det förundrar mig att alltså på 70-80-talet klarte man att bygga kärnkraftverk. Spratt ju upp. Nu klarar man det inte längre. Vad är grunden till det? Ja, det kan vara en lång historia. Jag kanske kan ta ett eget seminarium om det. Men det är väldigt mycket. Man har inte riktigt förstått och ignorerat, tror jag vill säga, från början vid ingenjörssidan att vilka säkerhetskrav som ställs. Och det är också det att när vi bygger kärnkraft i Europa så har det varit att säkerhetskraven har varit olika i olika länder. Man har inte kunnat ta exakt samma lösning som man bygger i Frankrike upp till Finland till exempel, om det är det du tänker på. Så att det har varit en jättestor utmaning. Men samtidigt så har ju nu, jag vill nog påstå att tiden har sprungit ifrån kärnkraft. Och det är för dyrt. Det är för stor kapital att investera i. Så att vi ser ju inte framför oss att det är någon ny kärnkraft som kommer i stor skala. Absolut inte, utan det är andra lösningar. Men däremot är det viktigt att ha kunskap om kärnkraft. För vi ska ta ner kärnkraften. Vi ska ta hand om vad vi nu har byggt och kunna göra det på ett säkert sätt. Så därför så bygger vi upp nu en kompetens just inom servicesidan att sälja våra tjänster i övriga Europa och övriga delar i världen. Och där är det viktigt att ha den kompetensen. Danmark känner jag, där har vi nu en verksamhet mer om farligt avfall inom vår koncern. Men där är det lite grann som Christian har beskrivit här, att det är klart att pionjären det är vindkraften. Och det här är ju intressant självklart att hur det har liksom blivit en utvecklingen. Och där kan vi säga att vi har faktiskt byggt den första vindkraftsparken i Ryssland. Och nu har vi skrivit kontrakt om att bygga nästa och då är det Vestas anläggning som vi kommer nyttja där också. Så att det sprider sig i övriga länder och det är ju det som kan precis vad du efterfrågar det här. Men sen ser vi där vi tycker man skulle kunna utveckla mera fjärrvärmesidan i Danmark. Regelverket är trubbigt. Vi tror att man skulle kunna ändra en del där som skulle kunna faktiskt bli en mer effektiv fjärrvärme som vi skulle gärna vilja se. Svagheterna då, om du ska peka på det? Ja,
de viktigste svakhetene hos disse fire? Ja, nej, men det är just, jag tror vi har varit inne på det, det är transporter, det är processutsläppen som är en jättestor fråga. Jag tror att i Sverige så har vi haft en lite förlamad debatt kring, vi har hamnat väldigt mycket kring kärnkraftsfrågan och egentligen sett det som det viktiga. Vi har ju faktiskt mer eller mindre CO2-fritt system och det är klart att det kommer ta tid innan vi kanske då ska ersätta kärnkraften. Men det kommer ju bli vindkraft till väldigt stor del, jag är övertygad om. Men det har liksom hämmat lite diskussionen och det är först på senare tid som vi nu verkligen lyft upp transporterna. Och det handlar om processutsläppen också, industrins processutsläpp. Och där händer det, tycker jag, det har hänt bara saker nu de senaste åren. Och i Norge så pratar vi om CCS, vi har inte nyft dem så mycket, men det är också självklart det är en intressant för just industrin, skulle vara intressant. Och där vi är involverade till viss del i Oslos planer här om vår avfallskraftanläggning. Att kunna ta hand om den det fossila del eller det CO2 som kommer från avfall. Och det kommer ju vara en teknik eller en intressant del, för det är ju någonting som kommer i övriga delar av världen. Vilket gör att kan vi utveckla den tekniken så är det ju klart intressant för export av kunnande och liknande. Så kan man vara föran som vi har snackat om här tidigare? Ja, precis. Och det gäller att hitta de här nischerna då, där vi kan ha en exportmöjlighet, ser jag. Och att vi inte bara liksom löser ett lokalt eller ett nationellt problem, utan försöka se på möjligheterna. Och där tycker jag att det är lite spännande att jobba för ett internationellt företag, för vi är ute och tittar och ser över nu tekniska lösningar även i stora megacities i Asien och liknande. Och det är klart att då tar vi den svenska, norska och danska tekniken, och det är liksom det som är spännande. Ni som då ser på politiken, vad är det med Fortums ögonen som kan göras för att öka hastigheten i övergången från det politiska nivå? Det, ja, vi önskar att vi har en fungerande marknad. Vi tror att marknaden är väldigt viktig och att inte gå in och detaljreglera. Men och generellt så anser vi då att får vi en prissättning på koldioxid så är det väldigt stort steg framåt. Och här är det ju dels, vi tycker ändå att EU:s elhandels eller handelssystem för växthusgaser är liksom bra, för det har faktiskt det enda generella styrmedlet vi har fått i Europa. Och det tycker jag är väldigt viktigt, så därför tycker vi att det är viktigt att vi värnar om det. Så att vi jobbar stenhårt, ska jag säga, i Bryssel och försöker få till nu regelverk som gör att vi triggar upp, så att säga, minskar bubblan och har möjlighet att sätta av en del av de här utsläppsrätterna och på så sätt egentligen få upp priset. För vi anser att får vi upp priset så då behöver vi inte ha ytterligare subventioner till mogna tekniker. Men kunde man införa ett nordisk CO2-prisgulv sånt som britterna har, som Lars-Henrik var inne på? Är det en god idé? Ja, det är en 30 euro tonne från 1 januari. Ja, precis. Jo, precis. Det är någonting som diskuteras. Det är det. Jag vet, och vi skulle egentligen principiellt skulle tycka att ja, det låter intressant. Men däremot så är jag rädd för att det kommer bli väldigt mycket undantag och liknande. Vilket gör att, politik. Ja, det är politik, precis. Och därför så, ju generellare vi kan ha, ju bredare vi kan ha, desto bättre är det. Så att det är ändå första steget. Men självklart så är det sen att vi behöver ha speciella regler kan ha för transportsidan, och det har vi ju med CO2-skatt och liknande, och även så för industrin, hur ska vi få till, eller jag ska säga processindustriutsläppen, hur kan vi få till de här nya teknikerna, och där behöver det ju forskningsstöd och liknande. Men den, hvis man ser på dette politisk och ser något man kunde gjort felles då, så vill väl en sån typ av CO2-skatt som ett gulv kunde vara något som också skaffat staten någon intäkter? Ja, det beror på lite hur man tänker sig utformningen. Ja. Därför säger jag, i Kalifornien i deras system så är det mer att det är ett golv för när man auktionerar ut utsläppsrätterna. Det blir väldigt tekniskt det här. Mm. Men vi är inte helt, vi tycker det är kanske lite tidigt att börja diskutera detta nu. Nu vill vi se till att de här förändringarna som sker i EU, man håller precis på nu med trilogen och bestämma. Låt det gå i hamn först, var vi hamnar, kommer vi hamna på. Det finns vissa procenttal där som kan bli ganska okej, så att säga. Så att vi låter, jag tycker det är första steget. Vad slags roll spelar klima- och utsläppsreduktioner i Fortums egen strategi? Det betyder väldigt mycket, ska jag säga. För vi tog väldigt tidigt en bett på att det här med CO2 skulle kosta.
vi gick in från Fortum Finland, så gick man in och köpte vattenkraft i Sverige på ett tidigt stadium, och många tyckte att det var alldeles för mycket pengar vi la på det. Men det har ju visat sig att det är en grundförutsättning, och vattenkraft är ju som en ryggrad i ett energisystem i ett land. Så det ser vi som viktigt. Vi jobbar stenhårt i Baltikum. Har vi byggt den första biobränsleeldade kraftvärmeanläggningen i Lettland. Och där lyckades vi genom att göra det, gå från rysk gas till lettiskt biobränsle, så fick även hushållen en lägre kostnad per månad i deras värmekostnad. Och i Jelgava i Litauen så byggde vi den första avfallskraftvärmeanläggningen i Baltikum. Och det har gått jättebra, men det var väldigt mycket motstånd, och det har varit en resa att få policies och liknande att så att säga utforma så att det blir vettigt. Men genom att visa på då vad vi har för erfarenhet, till exempel i Stockholm, där vi har jobbat med kraftvärme från avfall under 40 år, så har vi en enorm erfarenhet, och vi kan visa på att det vi släpper ur skorstenen är renare än det som finns nere på vägbanan utanför. Till slut, transportsektorn är väldigt viktig. Ja. Här, hvordan ser dere for dere at den vil se ut hvis vi går 15-20 år fram i tid? Kjører vi alle elbil og elbusser? Og hva slags rolle er det for biodrivstoff? Ja, det handlar om hur snabbt det kommer gå. Kanske inte alla till 2030, men säg hälften kanske då. Alltså, vi har en hög ambition. Vi ser ju laddinfrastrukturen, och där vi är ute med vårt Charge and Drive, som är egentligen en tjänst där vi underlättar för bilföraren, så att säga. Man kan se om laddstolpen är ledig och hur det debiteras och liknande. Och det här är vi stora nu i Norge, och det är jätteroligt. Vi har skaffat oss oerhört mycket erfarenhet från detta. Vi är även i Sverige, Finland, vi är i Estland, vi är numera i Polen har vi kommit in. Vi är på Island, och vi ser det här växer, och det finns ett stort intresse även i Tyskland och England. Så att vi är ute och scoutar runt med det här och ser att vi har en fördel, eller en kompetens med just den här servicen. Så att vi skulle vilja underlätta för det hela. Sen bio, alltså andra flytande drivmedel från bio, är, tror jag, kommer att behövas, framförallt då till kanske den tunga transporten. Och där jobbar vi, till exempel i Finland har vi ett projekt nu att vi utvidgar vår biokraftvärmeanläggning till ett bioraffinaderi, kan du säga. Vi har kopplat till en pyrolysanläggning. Och där får vi nu bioolja, och det här skulle vi kunna konvertera till flytande drivmedel, men i dagsläget använder vi till spetslast vid kraftvärmesidan, helt enkelt. Tack ska du ha, Birgitta. Mm, tack. Anders, du kan bara bli stående.